Titta vilka fina fåglar jag har. Kolla vad fina. Fina de är. Är det kanala? Just det, yes, är det. Kanala, just det. In på er. Är det kanala, yes. Är det ju. Ja, det är det faktiskt. In på er. Ja, vad fina de är. Kanala, yes, är det.